Hallå där, varmt välkomna till Malmö Arena. Ja, det var en tuff uppgift mot just Linköping. Inbördes så har det ju gått tungt den här säsongen. Linköping är ett svårt lag att möta. Linköping spelar ju väldigt bra för Skellefteå som i Luleå i den senaste matchen. Persson kommer inte åt pucken, men nu har han den i alla fall. Och Persson, kan han vika en backen mot mål där? Det blir inspel istället. Och så är det chans, och så är det Högberg som får agera in i den här matchen på det där sättet. Ja, titta! Vilken start för gästerna som får det där första målet. Så lite öppet i mitten med Persson ifall pucken kommer vidare. Kokanen försöker. Pajonemi får, eller Persson får chansen att skjuta utanför. Till slut fick han pucken Persson. Kanske på det sättet som han eller någon annan räknat med i det läget. Möjlighet att utöka ledningen förstås. Ratti ska vara inne, det är givet. Hultström lägger an. Marmelin klarar första, andra men inte tredje. Linköping gör mål i numerärt överläge och det tog bara 34 sekunder. Så kommer 2-0. Bystedt. Ljung hittar inte pucken. 25 sekunder kvar. Då får Linköping den här möjligheten. Wagner kommer fram men får inte dit backen. Avslutet. Men nu då 3-0 Linköping med 18 sekunder kvar av den första perioden. Ont blir värre för Malmö verkligen. Ljung. Galvas skickar över mot mål då. Det var Pajonema väntade men ingen puck kom ju. Kanske nu då istället. Kokanen lägger an. Högberg. Evelid trampar sig förbi. Linköping många spelare i farliga ytor. Till exempel där Marmelind är rätt placerad och det är bra för Malmö det. När Linköping spelar till sig en jättemöjlighet. Jag skulle sikta på Pajonem ändå till vänster. Innan han får nog chansen igen. Kanske nu om man närmar sig målet. Här är Pajonem! Stod lite långt bort. Han skulle ta några skär in kanske. Men vi noterar en ny räddning för den väggliknande Högberg i målet. I slutdelen av den förra perioden, viktig Pajonemi. Kokanens framspelning och mål av Alvarez! Och det är en rubrik. Alvarez som ersätter Pajonemi i den här kedjan. Och Alvarez som gör sitt första mål i Malmö-tröjan på 6 år. Sjöberg trampar efter. Sjöberg! Sjöberg! Och Högberg! Oj, oj, vilka chanser. Och så är målet ur sin position. Ja. Väldigt möjligen, ja. Nu har Ryan pucken. Backar ner och jobbar på bakom målet för Malmö-spelarna. Kokanen tar hand om det och försöker sorro lyfta in den där pucken. Persson då? Nu är det stökigt där nere och målet är ur sin position igen. Och Alvarez mot Arvid Aronsson. Ja, Linköping har besegrat Malmö för fjärde gången på 4 försök den här säsongen. Det är märkligt vad svårt Malmö har för Östgötarna, i alla fall klubben från Östergötland. Östman är en vinnare igen.